Nu startar vi om. Nu startar vi om. Det är två. Geranischas. De är sura för att jag använder Oppressor Mark 2. Och de använder sina bilar och det. Jag kommer hem och Oppressor Mark 2. Bara bomba dem. Kom bil här nu! Kom igen! Upp igen! Upp igen och vann! Fort och vann! Jag fuskar med Oppressor Mark 2. Nu får ni ta det. Nu gör det där ni. Vi tog varsin. Jag har tagit min. Warehouse. Klappa på skolan. Apjävlar. Skena för fan. Flyg då. Hjälpa honom. Måste hjälpa till. Skjuta gubbar. Spränga honom vidare. Flyg fortare. Dit för fan. Ja, flytta på dig. Ska använda Oppressor Mark 2. Ja. Wait for it. Come out, Gerald. Cykel. Cykel. Jag ser vad jag gör. Cykel ner. Cykeln står igen. Cykeln. Vad händer då? Vad sa man? Kontroll! Kör mig för. Papperskorgen.
Smart. Smart. Hi. Fan control då. Hinna. Dra. Se inte vad jag gör någonting. Se inte vad jag gör. Jag kan spela och se vad jag gör. Fan. Se vad jag gör då. Fan då. Jag fattade kontrollen och tur nu. En drivare. Vad är fucking konstiga personer? Konstiga profiler. Fan vad det driver.
as. Apa as. Apa as. Apa as. Så, ni börjar jobbet. Jag bara hjälper er. Skjut gubbar. Hur är han för någonting? Hur åker han? Hur åker han igen? Nej. Ut gubbar. Kom igen. Här är vittnen. Spränga en bitar. Apspringa är apbitar. Så apspringa. Så apsprängas. Fan då! Upp igen. Kom igen då, upp och hälla upp och hälla upp och hälla upp! Så jag vann. Slöf och pressa och hälla. Seger och pressa, kom igen. Fly ut igen då. Fan, klart sig bara. Nu är min tur. Kom jag här med operation 2. Fuskar. Spara ner. Ja, det luktar också. Jag spanar till er. Jag spanar till er. Jag spanar till er. Jag har hoppet för mag två dagar, men det luktar också. Det luktar också. Det luktar också. Jag kommer hoppet för mag två, men det luktar också. Det är bara bäst. I want to destroy signal. Trött på tråden på honom. Emma! Vad är det också? Ja. Lajka hennes bild. Ja, duktig tjej! Duktig tjej, pussat hår.
Det är så här. Se då. Spelar det här. Vad gör jag? Bitch, I got it out the muscle. Jaha. Go figure. Det här är så jobbig. Go figure. Jobbig. Ba. Western Rampant Rocket. Klirar i näsan. Kom igen då. Där. En dag snabbt. ASMR. ASMR. Ja. Fick du det? Kika med det här. Opa. Fick du fan. Men det här också lite jag. Fan då, flytta på dig. Biljävel. Spinnerna kan vi in måste jag göra. Easy mission. Ja, pressen också var. Ska vi se här. Near misses challenge. Lätt man har pressen också var. Man bara flyger över taken. På bilarna alltså. Innan man hör det svenskt. Rumpelse. Åh, Ner då! Hinner jag släppa av alltså. Jag ska klira till annat. Svåra mission, sa han. Han är professional. Svåra missions. Hur det som helst. Operation Mark 2 bara. Boom, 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 så är det klart. Här också. Plopp.
Men det fan är det som gör? Apan är det. Kom igen, apor. Kom hit här. Kolla där. Flyger över biltaket. Akta på dig, fan då! Men fan! Krocken är där, faktiskt, pojk, skiten i stället! Gillar inte det? Du måste krocka den där. Jotgrejer. Fan också! Du måste krocka den där. Nej! Fick inte krocka den där. Fan också! Krocka den där skylten där. Då kommer de fundera hur fan kan han gå. Hur kan han gå så fort upp? Men fan! Biljävel! Men fan då! Förstör allting! Bara en bil hela tiden! En dag. Upp här igen, här igen. Men förbannade bil krockar in mig! Fan då! Biljärn krockar in mig, förbannade bil. Jag kommer inte köra, jag är uppstressad här om någon annan kommer före. Försöka komma före mig. Försöka komma före mig. Försöka komma före mig. En dag. Skynda på då. Skynda på då. Klocka. Nästan. Nu går det inte på fred. Funkar det här på fred? Funkar det här på fred? Ska visa hur lätt det var. Den här skyltan. Skyltar och grejer. Stolpar och grejer i vägen. Men fan då! Fan! Klockan igen! Helvete! Klockan också igen. Fan. Klockan igen. Skynda på då. Räkna på. Räkna på då. Räkna på då. Kom mer bilar. Kom mer bilar fort fan. Spana in fortare. Spana in fortare bilar. Kör på sidan. Sorry for cheating. This is how we do it. This is how we win this. Någon ser att fri och klimat för att man kan. 60! Fräcka.
60 på veckan. Good work, guys. Vad fan är det nu då? Vad är det nu då? Rumpmission. Mission, hallå. Så här. Ja. Jag bara. Jag kommer jaga med level 600. Då stackarna. De ska få arbeta. Jag ska inte åka omkring och spränga allting med pressmotor. Pressmotor så. Mockor. Jäklar vilka smockar. Stackarna. De måste ha en chans om också. Det finns bara lite kontroll då. Lite ur. Sland. I fly and protect. Bort på milen här. Se någonting. De får köra, jag protektar. Jag skyddar dem. Jag skyddar er. De är smarta. Jag kommer att pressa mark 2 om de kommer med bilar. Rumpelse. You are on YouTube. How do you feel being on my YouTube channel? Nu kommer skjutgubbar. Rump, rump. Flytta på det för man är in där då.
Paras. Vad fan då? Kan jag använda den pressen också? Ta bara den andra. Och den andra är pressen också. Inte fuska. Så hans bil så hur man flyr med den fan är det jag får det på mig då på det kontroll jävlas förbannat kontroll jävlar och jävlas spelar hur man flyr springer till hela biten springer till hela biten. Spring allt eller vad? Spring allt eller vad? Hej, min pressa sådana som har fått det här. I pick up an honey. Eller ammo. Och mycket pengar. Om en hon. Min pressa sådana faktiskt här borta. Ja, aktien. Så är det jobb. Och inte spränga hans bil så här. Hans personal vehicle så här. He's cheating, he has... Bolas! Bolas! Skott, jag har slutat skott snart. Jag har slutat skott ju. Slutat skott. Ah, fan vad skjuter på mig. Jag känner sprängda. Känner sprängda. Där har ni, gubbjävlar. Fitt sprängare. Fitt sprängare. Fitt sprängare. Fan vad är det bara? Bromsa, bromsa. Jag skjuter bara. Skjuta.
skott kvar. I'm out of ammo. Sorry. Glömma. Det fanns ju bara ett skott nu. Bromsa, vad heter bromsa? Fan, inte bromsa. Varför skjut då? Sådär, ja. Bollas. Bollas. Flytta vad jag gör, tror jag. Bil var det här. Yes. Men hoppa av då! Fan. Stanna där inne! Gubbjävel! Skynda på dig för fan! Skynda på dig för fan, då slö folk! Upp igen. Upp på rumpan. På takjävlet. Stanna där för helvete väl! Ja. Fan. Skjuta med bitar. Får ses med den. Fitto. Fan vad högt. Jag vet inte vad jag gör. Han är snål, 41 000. Bara. Det är alldeles för lite bra betalt. Den här är bäst man ska åka till de fria platserna. Den här är bäst man ska åka till de fria platserna. Kliva man av. Ligger det bra? Ja, jag går på det. Åh. Jag måste vidare på något. Åh, vad ska jag göra? Vad fan är det vad jag gör? Åh, tråkigt. Se vad jag gör någonting. Use Operation Mark 2. Use Operation Mark 2. More easy. Dragging. Fan, Kiet ögon klarar av. Där ja.
Jag ser inte sina ögonen som annat. Trots allt. Stanna då för helgen då! Bromsa för fan sen. Det går inte att ringa oss här. Det går inte att ringa oss här, säger jag. Förstå. Jag ringer spärr. Går inte, säger jag. Förstår inte. Du då? Han är kontroll då! Sitt vad jag gör nu. Jag ser inte vad jag gör! Då rör han oss då. Lämna ner också! Fort för fan då! Fort då för helvete igen! Gubbjävlar! Jag springer alla bilar. Fan, jag ser vad jag gör. Ser vad jag gör. Spring bara. Vi tar varsin idag. Vi tar varsin. Fan, jag fuckar upp sig igen vanligt. Fuckar upp Snapchat, fuckar upp sin vanligt igen. Gud, kan inte skicka som vanligt. Skicka sin tillväg. Sen på dagar har du bara fuckat på honom. Apo. Destroy. Får ni göra? Skickas iväg till dumma jävlar. Släppa om alla dagar igen. Släppa om dagar igen. Vad fan händer? Jag fattar inte vad jag gör, Ronin. Jag fattar inte vad jag gör. I'll take this one. Får jag hålla mig på för en dag? Träng igen. Så. Eran som är kvar. Eran som är kvar. Stilla då, säger jag. Snäpp om alla dagar igen.
Vadå snap om alla dagar? Snap krascha. Snap krascha. Snap om allting. Jävla särgrejer. Kolla om man tappar dagar med folk. Tappar dagar med folk. Fuck upp. Snap fuckar upp sig. Fitt. Sär jävla fitt. Ska man vänta här och försvinner? Fucking idiot Snapchat. Snapkraschar måste man snappa om dagar. Annars skickas inte, har inte skickats. Alltid man skickar iväg. Så försvinner. Skickas inte. Snapkraschar. Det orkar inte med att skicka så många snaps på en gång. Sen man har days-days-dagar med jättemånga. Det är fucked up. Stäng av ljudet! Tolkig om du hör. Oljud där. Fucking oljud. Oljud! Det är oljud där. Det är oljud fan! Snäppa om dagar igen. Skicka en gång till extra. Nu då? Så skicka sådär också. Iväg då. Snapchat orkar inte med när man skickar över 100 stycken snaps per gång. Snappar dagar, fyller i alla dagar. Skicka till iväg. Skicka till iväg då. Skicka sig iväg för fan, Sivo. Skicka sig iväg, heter det. Skicka sig iväg då. Skicka så. Säkert jävla fucking gjort grejer. Ah! Det här är roligast, man har gått till warehouse där. Och Alice DJ. Vad här är det för att ta? Här är det bara här eller? Vad är det här? Vad är det på? Ska jag... Missions? Oh, no, no, no.
i rumpen sig. Och lukat. Fan, apor det här. Och apfolk, apfolk. Och här var det då. Bort här då. Bort här då. Vad skriva? Apor. Vilka hinner det? Ja, okej. Ta inget. Okidoki. Här är hur Geralden igen. Geralden kommer här. Kom Geralden upp med en ny grej. Rumpa. Kolla på house. Vi har house här. Ja. Det ser upp. Det här. All from current session. Men kolla, level 2, level 3. Puttenuttigt. Ögonen kletar. Ögonen kletar. Ögonen svider. Så varmt är jag så jag svettas. Så jag svettar något. Som på fönster. Nu kan det bli läsk, för mycket socker i mig. Svettas också mycket. Så du kastar också så här. För fan då? För fan med kontroll då? Fästigt vad jag gör! Herregud vad händer! Vad för fan då? Kontroll, helvete! Vad fan, kontroll igen! Spak! Apspak, säger jag. Apspak, apspak. Apspak, apspak. Martin! Ta varsin då! Liksom flyger runt här. Spränga alla gubbar färdigt. Så kommer de där. Vi vill också göra någonting. What? Ta varsin gubbe.
De såg också för någonting, så jag landade på taket härifrån också. Rumpgöra. Apgöra. Apsöra. Ja. Nu har jag kunnat göra. Ja. De såg också för någonting. Jag ska inte göra allting själv. De såg också för någonting. Ta ner den här då. Ta ner den tillsammans. Ta den här uppe då.